Pernilla Wahlgrens skämtsamma pik till Anders Övergård, lite roligt. Anders Övergård är en av deltagarna i den nya säsongen av Över Atlanten. Något som Pernilla Wahlgren tyckt var lite lustigt. Det populära äventyrsprogrammet Över Atlanten 2024 är just nu i full rullning. Deltagarna som medverkar i nästa säsong har nyligen offentliggjorts och bland dessa finner vi bland andra Anders Övergård, känd som Arga snickaren, och Björn Kjellman, känd som Ica-Stig. När Pernilla Wahlgren fick reda på vilka deltagarna är som ger sig ut på det stora äventyret ville hon dela med sig av en skämtsam kommentar. Pernilla Wahlgren spik till Anders Övergård, undrar om. Det var på Instagram som Pernilla la ut en bild på Över Atlanten-gänget på sin story. Till bilden skriver hon skämtsamt. Ändå lite roligt att Arga snickaren och Ica-Stig ska åka ut på Atlanten tillsammans. Undrar om det bjuds på ryggbiff eller entrecote ombord, följt av flera emojis. Anders Övergård tidigare dömd för ringa stöld. Skämtet som Pernilla delade med sig av syftade troligtvis på en händelse som skedde tidigare i år. Anders blev nämligen dömd för ringa stöld då han inte hade betalt för allt det som han hade plockat på sig i en matbutik. Anders hade tagit med sig 5 köttbitar med sig ut från butiken, men endast betalat för 2 filéer ryggbiff och en entrecote, sammanlagt värt cirka 400 kronor. Personalen hade därmed gått igenom hans påse med varor och sett att det inte stämde överens med kvittot, eftersom han betalat i självskanningen. Incidenten ska ha inträffat på en ICA-butik i närheten av Anders bostad.